Ja, då valt ordet herrbekant som får stå som representant för alla de ord som har lotsat ut ur svenska språket. Det kommer ju nya ord hela tiden, men lika många försvinner i andra ändan. Så det här ordet försvann ju för 3-4 år sedan. Svenska akademin strök det ur ordlistan och vi försöker nu uppleva det ordet igen.